Nu har du övat på ditt E-mollackord så att du kan spela det rent och snyggt. Och då tänkte jag att då ska vi ta och använda det här E-mollackordet på en låt. På Pink Floyds Another Brick in the Wall. Och då ska vi bara ta det här E-mollackordet och tänka att du spelar jämna slag här med högerhanden. Ja, följ efter mig bara, ska du få se. En, två, tre, fyra. We don't need no education. We don't need no false control. Dum dum boom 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 boom. Svårare än så är det inte. Ett E-mollackord. Öva på det här nu så att du får till ackordet så att det låter snyggt och att du kan spela det med jämna slag och slå över. Så bara rakt ner med höger handen. Jämna slag där. För i nästa lektion så kommer det ytterligare ett ackord. Lycka till!